Ja, jeg står her med Johan Grønlund fra Rungsted Ishockey. Jeg vil starte med at sige velkommen til Rungsted, her til din første sæson. Og lige høre lidt om, hvad din indtryk har været indtil videre her i Rungsted. Tak så mycket, Fos. Der var det bra, tycker jag. Jag visste inte så mycket om dansk hockey egentligen. Visste bara att det finns många duktiga spelare som kommer och går genom Sverige och längre bort till Europa. Men jag tycker det har varit en kanonstart och lärt känna grabbarna i laget och hur det funkar i Danmark. Och sen tycker jag är glatt och överraskad av kvaliteten här. Ja, för det var nämligen det nästa spörsmål. Det är vad du syns om nivået herovre. Nu vet jag gott att I kun har spelat en 20 kampe och inte har mött alla hold ännu. Men lige udenbart ditt intryck av nivået herhjemme indtil videre? Den har varit bra. Vi har haft, tycker den är hög. Vissa matcher är väl lite sämre. Vi hade i början på turneringen, vi hade någon i Köpenhamn som jag tyckte var lite sådär. Men det var kul med mycket publik och sådär. Men sen när vi har mött de bättre lagen här, framförallt inledningen, så tycker jag det var riktigt god kvalitet. Jag har varit upp och sett några träningskampe eller träningar utöver jeres kampe och så vidare. Och lagt märke till att du har ett riktigt dejligt skud på backlinjen. Och jag förmodar också det är något av det att Rungsted gärna vill ha ut av dig, især i deras powerplay, att det ska komma några skud där nere på baglinjen. Hvor meget pres är det lagt på dig som importspelare här i Rungsted i år? Nej, men det är kul att få den rollen, att kunna stå där och få skjuta. Men det är klart, vi har behövt lite fler mål, verkligen från min klubb och från alla andra nu i powerplay. Men, press så tror jag vi har så pass många, vi har 5-6 stycken som har säkert samma press i laget. Så det är inget personligt man tar och har över axlarna, utan det är bara gilla läget och fortsätta. I startade här säsongen med att I hade lite svårt nere i försvaret, och det går jag ut från lite med där några spelare där ska spelas in, en ny målman och så vidare. Men det verkar som om I blir lite starkare där nere på backlinjen. Nu er I ramt af nogle skader og har fået Markus Nielsen ned og skal spille dernede. Hvordan omstiller man sig til det for at få en forward ned og skal spille en back i nogle vigtige kampe her i starten? Som du sagde, vi har tappet lidt backa, men forhåbentligvis kommer det tilbage snart. Tycker vi har løst det rett okay, vi som er kvar på backarna, og det er altid kul at spille mycket, så det er bare kul. Men sen tycker jeg Markus er en grym spelare. Spelar han center eller back tycker han gör fortfarande lika bra jobb. Han är skicklig och ser bra isen skitbra, så jag tycker det är bara kul. Super, det sista spörsmål, ni ska till Frederikshavn imorgon. Hvordan ska I spela sådan en kamp? Vad går I in till kampen med en gameplan i morgon? Ja, vi vet att de är ett högt rankat lag, de sätter hård press, de har mycket fart. Så vi pratade idag under isträningen att de har mycket fart på deras forward, så vi backar måste vara extra noggranna, speciellt när vi har kort om folk. Men sen är det bara bygga vidare som vi har spelat senaste kamperna, att hårt jobb som gäller och allt kan hända. Super, tack för det, och hela lycka imorgon.